Det är bra, vänner. Jag lurar lite grann på det. Jag tänker om det där, det vet jag inte om de gör någon nytta. Det ska vara om jag krockar på tvärsan med slutsen. Då kanske då, men jag lurar, det är nog bättre där kanske. Man vet ju hur det brukar gå till ibland när vi kommer. Man har ju varit här förr kan man säga. Men ja, det får ju duga där. Nej, jag frät redan nu. Jag har tagit 7 trappsteg. Ja, hallå. Fan, är Mimmi då? Jag gick på fel sida. Laila, tror du den modellen är vikbar? Nu är vi på väg mot Bergs från Solm och i Göta kanal. Och nedanför oss kan man se bakom träden ligger Norrbysjön. Vi åker högre än den. Nu. Det är ju kallt det här. Har vi står vi väntar på slutöppning. Jäkla vi har bryggan. Det är 100 grader varmt och Benny duschar och skriker samtidigt. 25 grader i alla fall. Ja, jag lovar, man rensar fullständigt rent. Thank you.
Var är vi någonstans då? Här ligger en ko och vilar längs kanalen. En Ludvika. Vigdisholm eller någonting sånt kanske. Det ligger en ko. Och sen kan vi filma en båt med två grisar. Nej, jag skojar bara. Det är Ben och Ylva som kommer där. Så kommer vi till kon igen. Så. Så är det lite folk där. Så. Nu åker vi strax igenom Spetsnäskanalen. Och bakom oss kommer Benny, bakom två båtar. Vi kan titta lite. Med segelbåt emellan och sen Benny och Ylva. Här sitter Thomas och kör. Det känns som att det är mitt i skogen. Och det skakar inte då? Ja, det var ganska bra gissat då. Ja. 155,9. Jaha, och här ser vi då den nya Forbina 700 heter den. Ja. Söndag, tror jag. Söndag, Benny ligger bakom. Jag kan inte titta in i kameran just nu för jag kör båten. Sjötorp, näst sista. För Benny vill säga. Vi ska inte åka längre. Och där borta har vi sista slussen. Och även det här lilla huset. Där man köper biljetter. Och så ligger vi på förmodligen den bästa bryggan vi någonsin kommer hitta i den här kanalen. Eget bord. Varsin sida. Bredmacka. Rätt schysst. Nu har vi kommit fram till själva slussporten. Då får vi nog vänta lite, kanske, innan de öppnar här. Lägger bröderna grus till, så vi ser om det funkar utan att Ylva är med. Oj! Här står Ylva och väntar, tittar på sin båt, att de sköter om, sköter sig. Ylva? Ja, jag ska kanske hoppa på. Jaha, hon ska tydligen hoppa på här. Här om hundkenneln. Ja. Vad hette sorten sa du? Den där dyra. Den hette Chia Hua Hua. Så var det. Fan, du är ju nykter. Och vad heter ni då?
Nej, det är ingen fara. Nu kan vi dra båtarna på den. Kan du dra den på båten? Varför finns det ingen linsskydd? Nej, där. Ja, precis. Hallå. Vi är i Vassbackens bro, heter det. Jättefin liten gästhamn. Tröttmössa som ligger och sover. Snart kommer vi till Vassbacken. Fan vad kallt. Se till att ni är in action. You're in action. Bra, men är du redo? På tre då? Ett, två, tre! Yeah! Nu ska vi pissa. Nu är vi på väg i Södertälje kanal. Vi har precis passerat vatten. Här ligger Tompa och vilar sig lite. Och jag kör båten.